I serien The Ride får vi följa dressyrryttaren och influensen Carl Hedin som sadlar om och byter gren med siktet inställt på Falsterbo Horse Show och Craft the Tour of Amateurs. I dagens avsnitt tar Carl proffshjälp av hopptränaren Lennart Lindelöf för att finslipa formen och få värdefulla tips. Det är den här vändningen. Idag är det dags för mig och Furi att ta vår relation ett steg vidare och vi ska faktiskt hoppa idag. Vilket känns lite nervöst för att jag har bara ridit honom några gånger på marken och jag känner inte att jag riktigt känner honom än. Sådär då. Så att liksom prova på att faktiskt hoppa över hinder, det känns ju lite läskigt. Men jag vet att han är ganska trygg och han är ju bra på att hoppa, så att om jag bara sköter mig så hoppas jag att det ska gå bra. Det ska faktiskt bli skitkul och det känns bra att ha liksom en tränare som vet vad han sysslar med. Framförallt nu när det är så kort tid innan jag ska tävla i Falsterbo. Lennart han har ju ridit själv i landslaget och han är också Douglas Lindelöfs pappa, så det är verkligen han vet hur man tränar upp någon från scratch, tänker jag. Det jag är mest nervös för när det kommer till att hoppa, det är dels att pricka hindren, alltså att man kommer fram på rätt antal språng så att inte hästen måste hoppa mitt emellan två galoppsprång. Och sen är det att jag är väldigt dålig på att räkna. Allt med matematik är jag dålig på. Och att räkna avstånd mellan hindren, så här 1, 2, 3, 4, 5, samtidigt som man ska göra sin grej. Det är väl det jag är mest nervös för. Det är 1,25. Det är svinhögt när man ser det så här. Framförallt, alltså det är en sak att hoppa liksom bara så här, whoop, men att hoppa liksom ett dubbelt, alltså en oxer som är bred på 1,25. 1,25. Vad sa du? Och Lennart är känd för att vara ganska sträng, så jag är lite nervös. Jag börjar bli mer nervös, jag har inte varit det hittills, men nu börjar jag känna att det börjar bli på allvar. Hej Carl! Hej! Hur är läget? Det är bra. Är du lika nervös som jag är? Nej, i alla fall inte officiellt. Min uppgift är att försöka hjälpa dig lite och inte stressa upp dig. Va? Så jag försöker se lite, ha stenansiktet på. Ser nervös ut. Så att mitt stora norrländska lugn då kan sprida sig till dig. Va? Det är själva planen här. Förutom att vi ska hoppa lite hinder. Och så. Carl Hedin är ju för mig en dressyrryttare. Sen har jag då ryktesvägen hört att han har ridit lite fälttävlan och sådär. Och det gör att den här uppgiften känns lite enklare. För då är man ju van kanske jobba lite mer lättsits och galoppera lite sådär. Och ska Carl nu vinna i Falsterbo, vilket ju jag ser som en självklarhet, så är det bra att han ändå kan hålla tempot uppe lite grann. Jag tror att den största utmaningen för Carl i Falsterbo, det blir att ändå klara pressen när man kommer in i en ny atmosfär. Han har ju dessutom en häst som han ska ta med sig in som också är ovan i den här atmosfären. Ja, sen om man, det som jag tror att Carl behöver fundera över här, det är att dressyr är ju en väldigt planerad gren. Man startar 12.23, man slutar 12.28. Här börjar man ju ungefär 12.37 eller 12.39 eller så, rätt vad det någon startat innan han ska in, och då är det plötsligt en halvtimmes paus för ambulansen ska dit och det kan hända massa olika saker. Så att det är inte riktigt planerat när det gäller starttid, och samma när det gäller ritt så försöker man ju planera en bana så gott man kan, men i sista änden så behöver man ha en instinkt som man kan lita på, och det är väl det som kanske blir den stora skillnaden i den här grenen. Vad ska vi göra idag då? Ja, idag först får du värma upp lite här och känna på hästen lite grann, att du har gas och broms i ordning och så. Och sen så hoppar vi lite småhinder för att komma i takt med hästen så att säga. Känna hur den är på någon distans här, och sen tar vi en liten bana där som avslutning. Då kör vi. Kör vi. Yes!
Det är lite läskigt faktiskt. Duktig. Man vet ju inte när man liksom rider här om man kommer veta om man kommer över eller inte. Som du har märkt har du kommit över nu en hop med gånger redan. Va? Det som är det viktiga, det du gör bra nu, det vill säga hålla rytmen där borta. För någonstans får man en distans här. Va? Det är när man börjar trassla till det, ändra tempot efter man har svängt och så. Det är då det börjar böka till sig. Va? Hur lätt som helst. Mer du kan liksom släppa det här kontrollbehovet och lite mer lita på din goda tur. Va? Helvete, vad läskigt. Jag trodde jag skulle hoppa det andra hindret där. Ja, första träningspasset avklarat. Karl får ju inte så många träningspass, det blev det här, och sen så blir det träningstävling. Och inför den så ser det väldigt bra tycker jag. Han har en bra rytm, bra känsla för att rida på hinder. Men i stort sett så funkar det jättebra. Och den här träningstävlingen blir en liten utmaning där han också får öva just på att rida på större ytor i lite större galopp. Och jag tror att det räcker utmärkt för en seger i Falsterbo. Så, nu har jag precis gjort första träningspasset tillsammans med Furi och med Lennart. Det gick nog ändå ganska bra. Alltså det var lite läskigt först, jag var lite nervös för att det är det där att jag inte riktigt vet när hästen liksom ska hoppa och om avstånden stämmer och hur vet man att hästen ens hoppar hindrar liksom. Men det gick ganska bra. Jag fick ta lite gliringar för att man var dressyrryttare, men det hade jag ju liksom förväntat mig. Nu nästa läge är alltså att träningstävla, och det är klart att det kommer vara en stor skillnad från det här. För då måste allt det jag har tränat på idag sitta, för då kommer det vara så mycket annat runt omkring. Så det gäller verkligen att kunna hålla fokuset hela tiden. Nu i sommartider är det viktigt att man har koll såklart på att hästen dricker tillräckligt mycket. Och Erika, du har ett tips på hur man just kan kolla att hästen får i sig tillräckligt med vatten varje dag. Hur går det till? Det ena sättet är ju att ha hink i boxen så man hela tiden vet hur många liter hästen dricker. Och en häst har ett behov på ungefär 10% av sin vikt nu under sommaren om den tränar. Om det är så att hästen istället har vattenkopp är det ju jätteviktigt att veta vilket flöde den koppen har. Den ska ge mellan 6 och 8 liter per minut. Och hur tar man reda på vad vattenkoppen ger? Det är väl egentligen det vi skulle kolla nu också. Då sätter man hinken under och vattenkoppen ska från början vara helt full. Sen trycker man på knappen i 1 minut. Så jag har 1 minut på mig att göra något annat medan du fyller vattenkoppen? Exakt, nu får du vara effektiv. Då kör vi! Kör vi! Så Karl! Så 1 minut har gått nu. Hur mycket vatten är det här nu då? Ja, vad tror du? Hur mycket är det? Jag vet inte hur mycket är det en hink. 20 liter. Ja, då är det ju i vart fall nästan 10 liter i här. Inte riktigt. Inte riktigt. Men jag nästan. tror det är typ 8 liter, ungefär. Så vi är alltså safe med våra hästar här? Ni är helt safe. Toppen. Så länge de använder vattenkoppen. Ja, just det. Kör vi. Lycka till! I nästa avsnitt av The Ride är det dags för Karl att göra debut på tävlingsbanan. Hur kommer man egentligen ihåg en hel bana och måste man verkligen räkna antalet galoppsprång mellan alla hinder? Frågorna är många och nerverna börjar hopa sig när det är dags för Karl att göra debut som hoppryttare.